är på Expressan, Mariannelunds träff här. Det är mycket fina bilar här, då ska ni få se. Ni kommer se väldigt roliga kombis också. Kombos heter det, inte kombis. Kombos. Här har ni en dieselram liksom. Så kommer japansk Nissan bredvid en bubbla. Det är lite spännande. Så en Saab med väldigt speciell brun, typ Marrakesh-brun eller något kanske. Väldigt häftiga bilar. Men kolla in det här bara. Nej, det är otroligt långt. Ja. Det är inte ofta man har en kilometer till. Det här är ju sådant. Peter, min bror har ju en sån. Se var han är någonstans. Han har kommit där. Vi åtta. Expressan. Jajamän. Är det ert företag eller är det namnet på bilträffen? Nej, men det är vårt företag där. Ja. Så Expressan heter ju den här träffen igen. Ja. Hur uppkom den? Men jag vet inte, vi tyckte vi skulle anordna en liten bilträff bara. Ja. Så det är tredje året nu vi har det här. Och det var väl ganska stort redan första året, så att då tänkte vi att ja, men då verkar det finnas ett intresse i alla fall, så att vi kör vidare på det. Och sen har det bara blivit större och större. Ja, nu är det ju nästan så att ni får leta parkering här ja, inne. Ja, nu börjar det bli fullt snart ju. Så det gör, men det är kul ju. Det är så vi vill ha det så. Ja, och klockan är 10:30 på morgonen. Ja, precis. Trevligt. Ja, det är klockrent ju. Vädret är med oss med ju, så det, ja. Ja, det är suveränt. Gött. Jättekul tycker jag. Vad bra. Ja, kul. Ja, tack så länge. Då får du visa mig hur det är. Det är bra, det är lagom. Ja, men då kan du ju börja planera och fixa dem. Så att det är nog bra om både vi och frugan också. Ja, och det är de målen vi har. Men det är ju det som är jätteviktigt med att det gör tillsammans. Ja, det är inte bara en sån. Nej, det är lugnt. Fast man har varit omställd över till början. Fy fan, här händer det grejer. Jaha, just det. Då sa han. Där borta nu, tror jag inte att du ser bakom. Dubbla stöpar.
Det är lastbilar hela vägen runt här. Fan vad coolt. Ta det tvärt. Får man nog se mycket lastbilar när man aldrig sett. En gammal Ford. Ni får lite bara så här överblick och sen kanske jag stannar vid något speciell, för om jag skulle filma alla väldigt noggrant då kommer vi aldrig härifrån. Då är vi här i, det blir en 4 timmars film. Det är lite väl. Det kommer inte lite nyare. Traktor där bak. Coolt släp på den här. Han är i salen. Nej, men jag var inte riktigt. Ja, intressant. Fränt. En gammal timmerbil. Fränt. Jag har gått en tredje gången. En gammal timmerbil där med. Yes. Så jävla bra när du får se det här. Ja, och sen att det har spanterat så mycket. Det var lite intressant hörni. Undrar vad fan den här är till för. Jävla massa grejer alltså. Fy fan vad prylar. Någonting med asfalt kanske. Gissar jag på. Måste ju vara någonting med asfalt där. Vet inte om jag... Det är ingen maskin man ser varje dag direkt. Det här är ett jättestort släp. Vad var coolt. Släp. Oi. Fortsätter. Nu ska de upp och ta en bild på området. Den har man sett på vägarna för. Yes sir, den har man sett för. Den är frän. Den har man också sett för. Det var en intressant skapelse. Fränt. Kolla in det här. Fy fan vad cool maskin. Helvete! En sån här maskin har jag aldrig sett. Vimmerby Flis. Fortsätter vi här då. Lite mer lastbilar, sen ska vi fortsätta med bilar. Hörni.
Så ni som inte gillar lastbilar kan ju spola förbi den. Jävlar alltså. Där var ju faktiskt rätt fet med släp också. Imponerande. En gammal... tänkte säga med lite alla spel, men det är inte. Ja, den har kört rally. Det är en gammal rallylastbil, eller? Tunga rally, för den också kört rally alltså. Klockan är typ 11 nu och det rullar fortfarande in bilar. Imponerande. Nu rullar in någon gamla amerikanare här. Ja, vad fräsch. Jävlar. Så gå tillbaka till den. Vilket jobb hörni, fy fan vilka jobb alltså. Här har ni den gladaste hunden på träffen. Ska du lugna dig nu eller? Så mycket bilar. Kolla in den här. En Thunderbird. Thank you.
Helsingör. Alltså det är så mycket bilar. Kolla in det här. Vi tar ett litet varv igen här nu. Det här är ju inte en bil man ser varje dag heller. Speciellt. Det är lite kul här. Skillnaden på bilar. Kul blandning. Här har vi en väldigt, väldigt, väldigt unik Merca måste jag säga. Så kolla hur bred fanskapet är. Alltså wow. Som Porsche med turbo i bakgrunden. Thank you.
kolla vad den här var för bilder på som var lackad och grejer. Ja, ja, ja. Och så är det. Traktorn ni såg nyss. Nej. Massa folk där. Hur mycket bilar som helst. Tivoli. Trevlig tillställning där måste jag säga. Vad mycket fordon det kom. Ni har ju sett lastbilarna. Nu ska jag gå och sätta dem och käka faktiskt. Jag måste passa på. Tja! Kolla hörni, man kan ju se schyssta bilar ute på parkeringen också. Köpte en slipmaskin. Och så hittar vi en luftad Merca. Och en Impala är det väl. Rätta mig om jag fel annars i en kommentar där någonstans. Åh, så måste vi kolla på den här. Det är fan vad schysst. Kolla in där hörni. Riktigt snygg. Ha, så fräsch. Barnstol och grejer vet ni. Så jävla gött. Den ungen åker ju lyx alltså. Ja, trevligt, trevligt. Lite motorcyklar också här nu. Det kan vara hålig med för det passar inte. Nu är det ju vad som börjar nu skulle jag då. 60 62. Här ska ni se något coolt hörni. Ja, först den här kan ni få se. De här två. De var fräscha. Sen har vi den här.
Det ser ut som en vanlig tandemcykel, men det sitter en motor längst bak. Kolla. Fränt. Nu är ju bilen och kör rally med. Det här är också en rallybil. De gula eller orangea plåtarna betyder ju att de får tillåtelse att köra på väg mellan rallysträckorna. Här har vi den här väldigt udda Merca. Fin dekal. Vad har vi här då? Nu kommer det en hot rod.
Så det är BL-låda i. Ja, okej. 240 bak. Ja, just det. Jag är ju lite skadad efter honom. Ja, han har ju sin alltså. Nej, nej. Går han och solar den här lite? Ja, jag tänkte det. Gå ner och titta lite. Ja, det är inte intressant. Ja, ja. Det blir lite. Titta, jag får den. Titt på fan! Stanger är ju alltid trevligt. Som en Volvo bakom och en, ja, någonting.
kom lite roliga bilar nu. Min Zoom har börjat sepa lite efter 11 års arbete. Komma! Återljudet.